Svaret är ja. Och därmed fortsätter debatten och vi debatterar miljö- och jordbruksutskottets betänkande 13, märkning och registrering av katter. Och här går då först ordet till John Widegren, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, tankarna en sån här dag går ju såklart till någonting helt annat. Vi tänker på våra bröder och systrar i Ukraina. Men jag tänker också att demokratin behöver ju också få gå vidare. Det är trots allt det som en klok man sa, att det är ju ändå det de strider för i Ukraina just nu. Miljö- och jordbruksutskottets betänkande 13, märkning och registrering av katter. Först av allt, fru talman, så vill jag yrka bifall till reservation nummer 1. Och det är en reservation som innebär avslag på propositionen. Från Moderaternas sida så tycker vi inte att det här är en proposition som löser de problem som idag finns med lösspringande katter, katter som förökar sig okontrollerat och så vidare. Vi vet också att våra myndigheter har haft ganska stark kritik till det här lagförslaget. Och man menar att det inte finns förslag på lösningar helt enkelt i propositionen. Så, fru talman, jag tänker avrunda och säga att vi yrkar avslag på propositionen från Moderaternas sida. Tack! Tack för det. Då går ordet till Ulrika Heie, Centerpartiet, framförande. Varsågod. Talman, ja, det är en mörk dag på många olika sätt. Och framförallt för människorna i Ukraina, där den ryska invasionen med Putin i spetsen idag har genomfört en aggressiv militär invasion. Och det är ju ett kraftfullt hot mot hela Europa. Och jag tänker att vi här idag står i solidaritet med det ukrainska folket för Ukrainas suveränitet och territoriella integritet. Det som händer nu är ju ett hot mot vår liberala demokrati. Och samtidigt så kan vi stå här, bara en kort flygresa från Kiev, och debattera lagstiftande förslag av skiftande slag. Precis som min företrädare här i talarstolen också lyfte upp. Och det är värt att värna på så många olika sätt. Talman, så över till dagens ärende. Märkning och registrering av katter. Och jag vill börja med att yrka bifall till reservation nummer 1. Centerpartiet yrkar avslag på propositionen. Katten, ett kärt husdjur för många av oss, både barn och vuxna. Det finns idag i Sverige ungefär 1,4 miljoner katter fördelade på ungefär hälften så många hushåll. Och då tänker jag att jag är nog en ganska normal kattägare med mina två älskade Lakrits och Alice. Som då... Ja, precis som 60% av övriga kattägare har märkt på frivillig väg. Ifall de skulle springa bort, bli upphittade långt borta och därmed kunna återföras hem. Ungefär hälften av de här märkta katterna finns också i något register. Och det här har ju en potential att öka med en frivillig märkning framöver istället för att man ska göra ett obligatorium med ett statligt register. Och... När det gäller det förslag som nu är uppe på bordet med ett obligatoriskt krav så tänker vi att det leder inte till tillräckligt stor nytta för att det ska motiveras. Förutom administration och kostnader av olika slag så är det främsta skälet som att det som Jordbruksverket skriver i sitt remissvar så skulle kraven knappast träffa den viktigaste målgruppen, det vill säga de mindre ansvarstagande kattägarna. Och därmed försvinner nyttan med förslaget.
I propositionen så dras många paralleller till det krav som sedan 18 år gäller för att märka och registrera hundar. Men vi ser att den jämförelsen haltar betänkligt. De tyngst vägande skälen den gången var det tilltagande problemet med aggressiva och farliga hundar. Man angav också smittskyddsskäl i förarbetena. Och det ser vi att båda de delarna är ju ingenting som går att överföra på katterna. Moderaterna har ju innan mig kanske då i sin reservation nummer 2 som också finns att läsa i betänkandet pekat på just det här att det finns allvarliga brister i hundregistret både när det gäller barn som kan registreras som hundägare eller när det gäller vem som kan registrera sig. Så där dykt upp ett antal problem som jag tänker att det vore ganska bra om man löste dem först. Så att genomföra ett obligatoriskt statligt kattregister, det är verkligen att skjuta långt över målet när det gäller den här frågan om man vill nå de katter som är i behov av vårt skydd till följd av misskötsel. Myndigheten som ska ansvara för det här registret avstyrker och integritetsskyddsnämnden är kritisk. Dessutom så finns det en relativt ny djurskyddslag med djurskyddsföreskrifter och djurskyddsförordning där också katter räknas in. Så här borde regeringen göra rätt saker i rätt ordning, precis som Moderaterna beskriver väl i en av sina reservationer. Så talman, det finns flera fördelar med märkta katter, men från Centerpartiets sida ser vi att det absolut bästa handlar om att det sker frivilligt och därför betonar jag än en gång att vi värnar alla katters välbefinnande, att vi har en djurskyddslagstiftning som värnar detta. Alltså, gör om, gör rätt. Avslag på propositionen. Tack. Tack för det. Då går ordet till Magnus Oscarsson, Kristdemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, innan jag håller mitt lilla anförande här så vill jag också instämma, precis som mina tidigare kompisar här, om det hemska som hänt i natt och idag och som vi troligtvis håller på några dagar till. Jag vill verkligen understryka det som sades, att vi uttalar vårt stöd för det fria Ukraina. Vi står verkligen med i kampen för demokrati och den frihet. Och det är en väldigt sorglig stund, måste jag säga. Men vi ska ändå debattera det här. Så, fru talman, idag så debatterar vi betänkandet märkning av registrering av katter. Och vill börja med, fru talman, att yrka bifall till reservation 1. Katten har ju varit en del av Sveriges fauna väldigt länge. Redan på 1000-talet så var det gott om katter i Sydskandinavien. Och några sekler senare så var katten var mans djur. Katten var framförallt oerhört viktig för jordbrukarna. De höll stånd emot skadedjuren, råttor och möss. Och själv så är jag uppvuxen och drivit ett jordbruk i Ödeshög. Så jag vet vilken oerhörd skillnad och viktig en katt kan vara. Katten gör verkligen skillnad med den fångsten som de tar. Katten, precis som ledamoten innan mig pratade om också, är ett väldigt omtyckt husdjur. Och det kan jag själv understryka, precis som ledamoten också pratade om sina två katter. Så jag har också två katter. Men de heter ju då Tusse och Nisse. Betänkandet som vi debatterar ikväll är att alla 1,4 miljoner katter som finns i Sverige ska tvångsmärkas och registreras. Det motsätter vi oss kristdemokrater bestämt. Vi anser att det är mycket märkligt att regeringen lägger fram ett lagförslag om märkning och registrering av katter innan det gjorts en utvärdering av den lag som togs att registrera och märka hundar. Det har kommit fram en hel del saker om detta som inte kanske verkar så bra. Det är också anmärkningsvärt att regeringen går emot Jordbruksverket som i sitt remissvar avstyrker förslaget.
Jordbruksverket framhåller att kostnaderna och administrationen för Sveriges katthållare långt överskrider nytta som förslaget skulle ge. Myndigheterna bedömer också att efterlevnaden av kravet kan förväntas vara låg. Varför i hela friden kör regeringen över detta verk som ska utföra arbetet? Redan idag, fru talman, så finns det vad vi kristdemokrater tycker är rätt väg att gå. Frivillig märkning av registrering. Det finns idag cirka 350 000 katter som har just blivit registrerade. Likt mina två katter, Nisse och Tusse. Dessutom kostar det ju inte någonting för staten. Och det vore också någonting som är väldigt positivt. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Malin Larsson, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Ja, det går undan i debatten. Tack, fru talman. Idag vaknar vi upp till nyheterna om att Ryssland invaderat Ukraina. Och denna mörka dag är viktigare än någonsin att visa solidaritet och stå upp för frihet och demokrati. Jag vill kraftigt fördöma Rysslands agerande och uttrycka mitt starkaste stöd till det ukrainska folket. Fru talman, nu går jag in i dagens debattämne och vill börja med att yrka bifall till utskottets betänkande i sin helhet. Att komma till rätta med problemen med övergivna och förvildade katter är något som engagerat många. Det här är en fråga som vi socialdemokrater drivit på och vi vill säkerställa en god djurvälfärd för våra djur i Sverige. Det är också otroligt många frivilliga organisationer ute i landet som dygnet runt och året runt engagerar sig helhjärtat för våra hemlösa katter. Och de driver ständigt på för att också stärka statusen för katterna. Jag besökte själv två djurskyddsorganisationer i början av veckan och fick ta del av deras fantastiska arbete för att hjälpa dessa katter. Vi har en ny djurskyddslag på plats sedan våren 2019 och propositionen vi debatterar idag om obligatorisk märkning och registrering av katter är viktig för att stärka djurskyddet för katterna. Lagändringarna föreslås träda i kraft den 1 januari 2023 och de nya bestämmelserna ska inte tillämpas på katter som är födda före den 1 januari 2008. Katten är det vanligaste husdjuret i Sverige och det finns ungefär 1,4 miljoner katter här. Och våran tamkatt är ett sällskapsdjur. Fler än 700 000 hushåll äger en eller flera katter och en vanlig uppskattning är att ungefär 100 till 150 000 katter är hemlösa, bortsprungna eller övergivna av sina ägare. Katten har varit ett sällskapsdjur till oss människor i tusentals år och har en både mytomspunnen och spännande historia. Helt klart är att katten har varit mycket betydelsefull för människan under en lång tid. Myten om att katten har 9 liv har nog alla av oss hört och idag brukar vi säga att en katt har 9 liv eftersom de kan överleva så mycket. Oavsett om det stämmer att katten har 9 liv eller inte så är katten ett tamdjur som inte klarar sig på egen hand. De behöver oss människor, de behöver omvårdnad. Och om vi tar väl hand om katterna så kan de själva använda sina 9 liv på bästa sätt, tänker jag. Vi vet att det idag finns problem med katter som kommer bort eller som med flit överges och lämnas av sina ägare. Dessa förvildas och reproducerar sig okontrollerat och det ställer till problem för omgivningen och andra kattägare. Men framför allt så blir alla dessa katter lidande. Bakom varje hemlös katt finns också en tidigare ägare som brustit i sitt ansvar. Och jag vill verkligen understryka att det är viktigt att man som djurägare tar sitt ansvar.
Katter behöver tillsyn och omsorg, och utredningens och propositionens förslag är en bra väg för att komma till bukt med detta problem. Med det här förslaget så tydliggörs kattägarens åtagande och ansvar, men förslaget gör också att kattens ställning stärks. Märkning och registrering är ett sätt att skilja övergivna och förvildade katter åt från ägda katter. Fru talman, idag lägger länsstyrelserna och polismyndigheten stora resurser på att hantera ärenden om bortsprungna, övergivna och förvildade katter. Djurskyddsorganisationer gör i sin tur ett omfattande arbete med att fånga in, ta hand om och försöka hitta nya ägare till dessa katter. Syftet med förslagen nu är att underlätta handläggande myndigheters och ideella organisationers arbete. Förslagen syftar att i förlängningen minska antalet katter som saknar ett hem och därmed också minska det djurlidande som är förenat med att de här djuren inte får någon omvårdnad, men också minska myndigheternas kostnader. Strängare krav på kattägare kommer också att tydliggöra att det innefattar vissa skyldigheter att äga en katt. Kravet på märkning och registrering bidrar till att göra djurskyddslagens förbud mot att överge djur verkningsfullt. Upphittade katter som är märkta och registrerade kan också enkelt återlämnas till sina ägare. Handläggningen av ärenden avseende katter som är omärkta kommer också att underlättas av ett krav på märkning och registrering. Länsstyrelserna har då möjlighet att snabbare och mer effektivt fatta beslut om vad som ska ske med en omärkt katt. När antalet katter som står utom vård och kontroll minskar kommer möjligheterna för dessa djur att föröka sig också att minska. Systemet med krav på märkning och registrering av katter föreslås motsvara det nuvarande systemet med krav på märkning och registrering av hundar. Det innebär att Jordbruksverket får ansvaret att föra register över katterägare. Regeringen kan också här meddela föreskrifter om att Jordbruksverket får överlåta ansvaret för registerföringen till en annan myndighet eller till en organisation. Bland annat Polismyndigheten, Länsstyrelserna och Tullverket kommer att ge direktåtkomst till registret över kattägare. Det föreslås också att regeringen eller den myndighet som regeringen bestämmer får meddela föreskrifter om att kattägare ska vara skyldiga att betala en avgift för registreringen. Slutligen föreslås att Länsstyrelsen får meddela förelägganden om att bestämmelserna om märkning och registrering ska följas. Och dessa får också förenas med vite. Att behandla djuren väl är ett etiskt ansvar som vi har. Sverige ska vara världsledande på djurskydd, och vi socialdemokrater vill att svenskt djurskydd ska fortsätta att förbättras. Att komma till rätta med problemen med övergivna och förvildade katter är ett viktigt steg för katternas skull, för att deras djurvälfärd ska öka. Katter är ett tamdjur som behöver omvårdnad, och med detta lagförslag så tydliggörs kattägarens ansvar. Men viktigast av allt är att minska lidandet för de hemlösa katterna. Tack. Tack för det. Och på Malin Larssons anförande har Magnus Oskarsson, Kristdemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Malin Larsson för ditt anförande. Och jag tänkte bara ställa några frågor som jag har grundligt över om det är just det här lagförslaget som då verkar gå igenom. Och det är ju då framförallt två frågor som jag tänker ställa till ledamoten. Och det är ju det här idén då om det här med som då har beslutats om att man ska då ha en märkning och registrering av hundar. Om det har gjorts en utvärdering innan man tog det här nya förslaget. Det skulle vara jätteintressant att höra om regeringen har haft och väntat in en sådan och sen så lyssnat av och sen kunnat gjort lite förändringar i förslaget och sen lagt in det här. Det ena frågan. Den andra frågan är ju då just Jordbruksverket som normalt sett regeringen eller för den delen regeringarna brukar lyssna på. Och lyssna så brukar ändå vara, de lever så att säga nära verkligheten och kan hantera olika frågor. Deras svar var ju faktiskt att de avslog det här.
Och de säger ju väldigt tydligt att de menar ju på att kostnaden av associationen för Sveriges katthållare långt överskridit nytta med förslaget skulle kunna ge. Och myndigheter bedömer också att efterlevnaden av kraven kan förväntas vara låg. Det är också, tycker jag, intressant att man ändå, trots att de ändå är så tydliga, så går regeringen på en helt annan linje och fattar ett beslut. Och det skulle vara jätteintressant att få höra ledamoten, om ledamoten har hört någonting som kan svara på detta. Tack! Tack för det, Malin Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod! Tack, fru talman, och tack Magnus Oscarsson för frågorna. Ja, just den här frågan om märkning och registrering av katter är ju en fråga som har diskuterats under lång tid. En fråga som har drivits av de som faktiskt möter och tar hand om de här hemlösa katterna under en lång tid. Vi har en gedigen utredning som underlag. Vi har en bra proposition på vårt bord som vi får debattera här ikväll, som jag tycker är jättebra. För vi har ett problem med hemlösa och förvildade katter. Nu har vi ett bra förslag för att lösa det här problemet och komma till bukt med det. Och det tycker jag är otroligt bra. Jordbruksverket var kanske ensam. Jag kommer inte ihåg om det var någon fler som tyckte att det här förslaget inte var bra. Däremot andra myndigheter som polisen, länsstyrelserna och alla dessa organisationer som tar hand om de här katterna tyckte att det här var ett jättebra förslag. Det är ju de som faktiskt möter de här katterna idag. Det är de som får göra det här arbetet. De ser att det finns ett behov av en obligatorisk märkning och registrering för att höja statusen hos våra katter, för att katterna ska få ett bättre liv. Och det är faktiskt katterna det handlar om här idag. Och jag är på katternas sida i denna fråga faktiskt. Men tyvärr, fru talman, så tycks inte Magnus Oscarsson vara det. Men vi får väl höra kanske i nästa inlägg. Tack. Tack så mycket, Magnus Oscarsson, Kristdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Malin Larsson, för ditt svar. Jo, jag är absolut på kattens sida. Och naturligtvis så tycker man att katter är väldigt viktigt. Men det, för den skull så måste jag ändå reagera lite grann på ditt svar, på ledamotens svar. Jag fick inget svar om att utvärderingen från det här förra laget som då togs angående registrering och märkning av hundar. Det har framkommit en hel del anmärkningar på detta. Och jag tänkte, det var intressant ändå att man då ändå slänger in det här. Som det verkar så har ledamoten, så att säga, eller regeringen rättare sagt, inte lyssnat eller tagit till sig det. Men det tycker jag, det borde gjorts innan man då tar det nya. Och så tänker jag också en annan fråga då som jag reagerar lite på. Det är ju ändå att när jag diskuterar det här med regeringen och framförallt med landsbygdsministern, så hör man ju väldigt ofta om att det ska bli enkla regelverk. Det ska bli enklare att vara jordbrukare och vi ska minska antal det här som ändå är väldigt tungt för många. Men det här, en bonde ringde mig i morse och sa att det här blir ju inte bra för mig. Alltså, hur blir det här då? Alltså, de gör ju ett jättefint jobb hemma, men alltså, det blir väldigt märkligt. Och det är klart att, då tänker jag på det här regelverket, är det bara en så att säga väldigt fagra ord för det här förslaget och faktiskt då också, som verkar då bli en lag, så kommer det här ju inte bli rätt enklare för exempelvis våra jordbrukare och inte heller de som bor på landsbygden, utan jag tror att det här är någonting som inte borde lagts fram utan att det borde varit något annat. Tack. Tack så mycket för det, Malin Larsson, Socialdemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman, och tack återigen Magnus Oscarsson för frågorna. Enklare, och det är ju precis det det blir. Det blir ju mycket enklare här för polisen, för länsstyrelserna, för alla organisationer som jobbar med att hjälpa de här hemlösa katterna. Det blir enklare att skilja en ägd katt från en hemlös katt. Så att det kommer bli mycket enklare, ser jag det, ur mitt perspektiv i alla fall. Sedan vet vi ju att det idag finns problem, omfattande problem, med katter som kommer bort eller överges med flit och lämnas av sina ägare. Och nu står vi faktiskt ändå här med ett bra förslag på bordet.
Vi har ett bra förslag på bordet som ger myndigheterna, som ger organisationerna verktyg faktiskt att hantera det här problemet och komma till bukt med problemet med hemlösa katter. Men då säger ni nej. Nej till att förbättra livet för våra katter. Nej till att underlätta för myndigheterna och organisationerna. Och framförallt så säger ni nej till att höja kattens status. Tack. Tack för det. Då var replikskiftet avslutat. Och ordet går till Jasmin Eriksson, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Märkning och registrering av katter som vi debatterar idag berör väldigt många människor och katter. Trots att katten är det populäraste husdjuret i Sverige har den idag många gånger en mycket lägre status än till exempel hunden. En anledning till det är bland annat att vissa katter, kanske främst på landsbygden, inte anses ha en riktig ägare som tar det fulla ansvaret för katten trots att den dagligdags vistas där och fångar möss till exempel. En annan anledning som bidrar till en låg status är att vissa katter säljs väldigt billigt. Så pass billigt att katter kan riskera att bara ses som tillfälliga och hållas som vad vi folkmun kallar för sommarkatter. Det är givetvis en förskräcklig syn på ett sällskapsdjur och faktum är att utan människans tillsyn klarar inte den typiska sällskapskatten sig själv i det fria. Även om de flesta katter tycker om att vara utomhus så är de ändå beroende av människan för att få en tillräckligt god omsorg. Och fru talman, i Sverige har vi väldigt många katter som är övergivna, bortsprungna, förvildade eller avkommor till de samma. Det rör sig om nästan eller runt 100 000 katter som får kämpa mot svält, parasiter, loppor, skador, köld och andra lidanden. Och utöver allt hemskt en oönskad katt får utstå så finns det fler problem med vi har en så stor mängd katter utan ägare. Dels så kan det få en påverkan på ekosystemet. Katterna dödar miljontals fåglar varje år. Och sen är det ju också tyvärr en kostnad för samhället. Varje upphittad katt kostar myndigheterna runt 2 500 kronor. Och den årliga kostnaden har legat på 5,5 miljoner för detta. Och 5,5 miljoner som vi då lägger på ett problem som i de bästa världar inte ens hade behövt finnas. Den som är snabb på huvudräkning har ju då räknat ut att det rör sig om cirka 2 200 katter som hittas varje år. Alltså bara en bråkdel av alla de 100 000 hemlösa katter som man uppskattar det finns. Så kattfrämjande insatser, det behövs. Några sådana har ju redan implementerats. Till exempel så är det sedan 2020 reglerat att katter som vistas fritt utomhus måste vara förhindrade att okontrollerat föröka sig. Antingen genom kastrering eller p-piller eller andra lämpliga åtgärder. Och i den nya djurskyddslagen framgår det också att det är olagligt att överge djur. Och dessa åtgärder och lagar är bra, men de är inte tillräckliga. Och det är min övertygelse om att en obligatorisk märkning och registrering av katter kommer underlätta betydligt när en bortsprungen katt blir upphittad. Dels för att faktiskt säkerställa och se om katten har en ägare eller inte. Eller om det är en av de här 100 000 hemlösa katterna. Och om den då är märkt och registrerad, ja då kommer det vara helt avgörande för att den katten ska kunna hitta hem igen till en orolig husse, eller matte, eller familj. Det är också viktigt för att höja kattens status.
att de inte är några slit- och slängdjur. Utan tar man på sig ansvaret att vara en husse eller matte till en katt så har man skyldigheter. Och min förhoppning är att en avgift i rätt proportion kommer göra att katten inte längre ses som ett billigt alternativ utan ett sällskap som man har största ansvar för. Så fru talman, från Sverigedemokraternas sida hade vi gärna sett en obligatorisk märkning och registrering av katter att det skulle bli verklighet redan för 4 år sedan när vi implementerade den nya djurskyddslagen. Men de flesta andra partier tyckte inte att de 10 år av djurskyddsutredningar räckte utan det behövdes ytterligare utredningar för att komma fram till slutsatsen som vi föreslog 2018. Vi har nu en majoritet i riksdagen som är positiva för att införa obligatorisk märkning och registrering av katter och jag yrkar därför gladeligen bifall till betänkandet. Tack. Tack så mycket för det. Och då går nu till Elin Segerlind, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, jag vill börja som så många innan mig har gjort idag med att sända en tanke till folket i Ukraina. Vänsterpartiet och jag med det fördömer och det skarpaste den krigsföring som nu har inletts från Rysslands sida. All solidaritet med det ukrainska folket idag. Men åter då till det vi är här för att debattera. När jag gick förbi Mynttorget här utanför riksdagshuset i förra veckan så träffade jag på djurskyddets generalsekreterare Tax. Har ni hört talas om honom? Kanel heter han. Och det är en bestämd liten herre med hjärtat på rätt ställe. Och han hade tagit med sig ett gäng hundkompisar och deras människor då och samlat ihop till en manifestation. Och där ville de göra oss politiker uppmärksamma på att vi behöver hjälpa katterna. Och redan några veckor tidigare så hade ju samma generalsekreterare Tax då Kanel skickat oss i miljö- och jordbruksutskottet ett brev med en uppmaning om att stoppa katastrofen. Och jag tänkte ta mig friheten att läsa ett litet utdrag ur den texten som då alltså är signerad av Kanel. Och han skriver då så här. Jag gillar inte katter. De smyger upp på en, brukar våld och många av dem är rent kriminella. Men inte ens jag kan vara tyst längre. Vi hundar övergöds, lämnas på dagis och avundas generellt. Katter, de överges, lämnas på gatan och avlivas generellt. Det tar verkligen emot att säga, men så kan vi inte ha det. Det är inte rätt. Slut citat. Och det här är ett fint exempel, menar jag, på solidaritet. Att vilja göra något för någon annan utan att direkt vinna på det själva. För även om en del av hundarna på Mynttorget förra torsdagen nog i ärlighetens namn tycker att det ska bli ganska skönt att få lite bättre kontroll på de här lömska katterna så förstod alla att det liv och de förhållandena som katterna lever under idag inte är värdigt något djur. Så de gick samman och precis som Liberalerna här innan jul utropade flera gånger, det var väldigt träffande, fisken först, så ropade katterna då, katten först, eller hundarna nu då, katten först. Och de såg sin egen privilegierade situation och tyckte inte det var mer än rätt att en del av den kakan delades med katterna. Och det var en fin, om en något kall manifestation. Vänsterpartiet stödjer därför regeringens framlagda proposition om obligatorisk ID-märkning av katter. Och vi är glada över det beslut som utskottet nu lägger fram till riksdagen för omröstning. Vi ser, likt så många andra, att obligatorisk ID-märkning av katter kommer få positiva konsekvenser. Det här är en fråga som Vänsterpartiet tillsammans med många andra varit med och drivit på under lång tid. Tillsammans med djurrättsrörelsen och kanske framförallt tillsammans med djurskyddet Sverige. Och jag vill passa på att tacka dem för deras outtröttliga arbete.
Och jag hoppas att det här beslutet kan leda arbetet framåt och ge mer tid åt att fortsätta förbättra livet för våra fyrbenta vänner. Så bifall till betänkandet. Tack så mycket för det. Och då går då ordet till Jakob Olofsgård, Liberalerna framförande. Varsågod. Idag så behöver friheten försvaras i Ukraina. Och den friheten som vi äger här i denna kammare får vi absolut aldrig ta för givet. Därför går våra böner den här dagen till de som gömmer sig i skyddsrum, flyr för sina liv. Kyrie. Fru talman, idag så ska vi debattera märkning och registrering av katter. Katter är en frihetssymbol. Det är en fri individ med stora behov att vara fri. Det är det som är signifikativt för just en katt. Så det finns en fin ändå övergång mellan den här dagen och att vi idag lyfter just katter. Som är symbol för den friheten som vi har. De flesta av oss, inte alla, men de flesta av oss är helt på det klara med att om du äger ett djur, en katt, så följer även ett ansvar. Och med ett ansvar följer en skyldighet. Och det är det vi pratar om idag. För att en kattägare ska kunna få stöd och hjälp att fullfölja sitt ansvar, sina skyldigheter, så ska vi som politiker skapa och underlätta. 100 000 katter, vissa säger 150 000 katter, är idag hemlösa eller förvildade. Det innebär att vi tyvärr, många människor i vårt land, inte anser att med en katt följer ett ansvar. För hur gärna det må vara självklart för många av oss, så är det inte självklart. Och det är därför vi står här idag. Något måste göras. Ideella organisationer i civilsamhället får bära ett stort ansvar att ta hand om det som någon annan inte vill ta ett ansvar för. Och jag tänker att med frihet följer ansvar. Att om man väljer att ha ett djur, en katt, måste man förstå att det också är ett ansvar. De här organisationerna behöver lägga sin tid och engagemang på det som verkligen behöver dem. Djurskyddslagen. Den är tydlig, fru talman. För äger du ett djur så ska du säkerställa ett gott djurskydd, främja en god djurvälfärd. Du ska helt enkelt visa respekt för djuret. Självklarheten? Nej, inte för alla. För då hade vi inte haft i vårt moderna samhälle över 100 000 hemlösa katter. Idag är 60% ungefär av katterna märkta på något sätt, har vi hört. Och det är bra. Det är 40% kvar som riskerar att bli hemlösa på grund av att de inte är märkta. Vad kommer det då att kosta? Ja, en registrering uppskattningsvis till 80 kronor. Som billigast att märka en katt, 200 kronor. 280 kronor. Är en katt värd det? Absolut, säger Liberalerna. Är detta då proportionerligt krav att ställa på en kattägare? Ja, vi ställer den på en hundägare. Fru talman, för vem sätter värdet för att en katt inte ska riskera att bli hemlös, bortsprungen eller riskera att bli förvildad? Vi kan konstatera att vissa sätter ett alldeles för lågt värde på en katt. Varför skulle annars de inte bry sig om en katt lämnades ensam för sitt öde? Och jag vill dra en parallell, som jag brukar göra, fru talman, till min uppväxtgård där katten värderades högt på landsbygden, absolut. Den fick ju arbeta för sitt uppehälle i form av vara en råttfälla. Belöningen, det var den där tallriken med mjölken. De värderades högt. Vi namngav dem allihopa. Det var våra barns uppgift att ge dem namn. En sorts märkning, att de fick ett namn. En identitet
och vi lärde oss vem som var vem. Blixten glömmer jag inte. Ja, han hette så för han hade en vit blixt på sin nos. Blixten var min favorit, favoritkatten. Men en dag var Blixten borta, spårlöst borta, och vi brukade lyssna runt granngårdarna om de hade sett en okänd katt stryka omkring. Blixten var borta. Över ett halvår senare, när höstens kyla började krypa på, stod en kväll nere i pannrummet en stor vildvuxen katt och sökte sig till värmen. Och jag var inte gammal, men jag kände igen honom. Blixten på nosen. Det var verkligen Blixten som var tillbaka igen. Men det var för sent. Det vilda livet under den här tiden hade förvildat honom. Och så försvann Blixten igen av någon konstig anledning. Men långt efteråt så fick jag ju veta att min far hade ju ringt Torgny. Han var våran jägare som hade blivit tvungen att avliva Blixten, för han gick inte att ha. Han var förvildad. Fru talman, en ID-märkning, en enkel sak, en registrering, en enkel sak att utföra kan rädda många katter. Även de som vi värderar väldigt högt riskerar att försvinna. För oss liberaler är det självklart att katten ska värderas högt, registreras och märkas. Varför då? Jo, det finns många Blixten där ute som behöver vår hjälp. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Maria Gardfjell, Miljöpartiet, för anförande på max 4 minuter. Varsågod. Fru talman, mina tankar går också till folket i Ukraina. Det är ett Ryssland har invaderat Ukraina och det är krig i Europa. Och självklart så måste vi här i Sveriges riksdag stå upp för det ukrainska folket, samtidigt som vi låter demokratin gå vidare här. Någon sa det, katten är kanske frihetens djur. Och klart katten ska få ett märke. Den här lagen, den har kommit till för att skydda katterna. Och den är hopkopplad med djurskyddslagstiftningen där bestämmelserna syftar till att säkerställa ett gott djurskydd och främja god djurvälfärd och respekten för djur. Den här lagen har stor nytta. I djurskyddslagen finns en bestämmelse om att djur av tamdjursart inte får överges. Trots det så vet vi vad som händer med katterna. Därför kommer Miljöpartiet självklart att rösta för och yrka bifall till utskottets förslag. Katten är ju vårt vanligaste husdjur. Det finns närmare 1,5 miljon katter. Och nu ska katterna märkas, precis som hundarna, hästarna, kossorna, fåren. De allra flesta djuren som människor håller. Men katten kan ju vandra iväg själv på långtur och åka snålskjuts. Så att de hamnar alldeles för långt hemifrån. Och många hittar aldrig hem. Många hittas inte. Alla har inte sån tur som gatukatten Bob hade i London. Som hittade sin nya ägare alldeles själv. Det är fortfarande väldigt många människor som helt enkelt också överger sina katter när de inte vill ha dem längre. Och vi vet inte hur många övergivna katter det finns, men man räknar ungefär att 10% av katterna överges och lämnas någonstans för att klara sig själva. Och våra katter klarar sig inte själva. Kanske klarar de en sommar. Men sen kommer vintern och då dör de. De går en ganska hemsk svältdöd till mötes. Och frivillighet råder inte på det.
Det är länsstyrelserna som kontrollerar att djurhållare lever upp till kraven i djurskyddslagstiftningen och som har huvudansvaret för att omhänderta övergivna och förvildade katter. Både polisen och länsstyrelserna välkomnar det här lagförslaget. Det kommer nu bli en ökning av antalet märkta och registrerade katter, och det här underlättar för både länsstyrelsen och polismyndigheten att fastställa vem som är ägare till djur. Och det blir mycket lättare att särskilja ägda katter från övergivna och förvildade katter. Därför är den här lagstiftningen väldigt, väldigt bra. Och jag vill avslutningsvis, fru talman, säga att i Miljöpartiet är vi naturligtvis glada att vi under vår tid i regeringen arbetade hårt för att den här lagstiftningen skulle komma på plats. Och får väl då hälsa till min goda grannes katter Tessan och Tasso och säga att jag yrkar bifall. Tack. Tack så mycket för det. Och då finns det inga fler anmälda talare. Är debatten med anledning av miljö- och jordbruksutskottets betänkande 13, märkning och registrering av katter.